Hej, vad heter du? Rickard Hjort. Vad har du för monter här? Jag kommer från 365 saker du kan göra, som är en förening som jobbar med att aktivera folk. Ett sätt vi gör det på är genom att ha en blogg där vi varje dag tipsar om någonting man kan göra istället för att sitta på arslet. Jag ser att ni har massa post-it-lappar här på väggen. Ja, det är, vi har en stor vägg där man kan sätta upp små lappar där det står vad man vill göra innan man dör. Och vi tycker att det är viktigt att det är någonting man behöver tänka på. För ofta kan man gå liksom 10-20 år utan att egentligen tänka på att det finns saker man vill hinna med som liksom drunknar lite i vardagen. Så det här ska funka som en påminnelse för att man ska börja våga bryta mot vardagsmönstren och komma lite närmare sina drömmar. Är det ni som har skrivit de här eller är det besökare som har skrivit de här post-it-lapparna? Det är bara besökare. Härligt, så det är lite typ carpe diem över det? Ja, eller carpe vivere, har vi fångat livet. Det är större perspektiven att bara liksom göra någonting bra idag. Det är liksom mycket handlar om att liksom nå de stora drömmarna på lång sikt. Och det är ju det då ni vill uppnå med att man ska kunna bryta sig ut, eller menar du? Alltså framförallt, vi märker att det är många som kommer och tittar på den här väggen och säger ja, vad jobbigt, jag kommer inte på någonting. Jag kommer inte på någon sak som jag skulle vilja göra innan jag dör. Och det är ett problem egentligen. För om du inte har åtminstone en sak formulerad som du vet att du vill göra, så är det väldigt svårt att komma framåt eller liksom må bra när man uppnår någonting. Men de som säger att de vill gå runt ett berg i Himalaya, de kommer ju att sträva mot det, förhoppningsvis. Men det gäller att man faktiskt formulerar vad man vill göra. Det är många som säger att jag har så mycket, men sen kan de inte komma på en enda sak att skriva ner riktigt. Och det känns som att det här funkar bra för att påminna folk om att de faktiskt har drömmar. Och om man sätter dem på papper så blir de lite mer verkliga och lite lättare att jobba mot. Ja, det känns som att det är allt det här liksom, att det ger mig lite inspiration faktiskt här när man står här och läser olika lapparna. Så det är nog ganska bra att ni har det i alla fall. Tack så mycket. Mm.